innan jag och du ses första gången så kommer jag att skicka dig ett frågeformulär digitalt som jag vill att du fyller i. Men det är viktigt att man tar reda på hur ditt liv ser ut idag och hur du lever. Du får svara på de frågorna om det rör stress, sömn, kost, träning. Och sen när jag och du ses så kommer vi att gå igenom det här och prata om det som är viktigt. Och sen får du berätta för mig vad det är som gör att du har sökt min hjälp. Sen tar vi det därifrån. Jag och du bestämmer tillsammans en plan. Vad är det du vill, utifrån vad du vill åstadkomma så sätter vi upp de första stegen som du behöver ta. Det kan röra kosten eller det kan handla om något annat som kopplar till din hälsa. Jag har lite verktyg som vi kan jobba med. Bland annat så vill jag kanske att du registrerar din kost några dagar i en app. Och sen utifrån den så kan jag se hur det ligger till med fett, protein, kolhydrater, intag och kalorier, vitaminer, mineraler och så vidare. Jättebra för oss att prata utifrån det. Och vi kan också jobba med en hel del recept som finns i det här verktyget som kan vara till hjälp när man vill ställa om. När du har kommit igång och börjat ta de här stegen som jag och du har kommit fram till att du vill göra på väg mot ditt nya liv, så kan det ibland hända att motivationen tryter. Inte alls ovanligt. När du kommer till de här svackorna så hjälper jag dig genom att jag också är coach. Då coachar jag dig. Du hittar ditt driv. Och förhoppningsvis så kommer vi vidare.